Välkommen till Hotspots. Idag ska vi fortsätta tala om muslimska brödraskapet och hur de växer till i Sverige. I och med islams tillväxt i Sverige så möter vi nya företeelser och organisationer som tidigare varit helt okända för oss. För att förstå en ny tid och nya politiska krafter så vill vi djupdyka idag hur just muslimska brödraskapet växer till i vårt land och genom vilka organisationer de använt sig av för att finansiera sin verksamhet och vinna legitimitet inom maktens korridorer. Till min hjälp att svara på frågorna om det muslimska brödraskapet har idag Johan Westerholm, författare inom ämnet och grundare av nättidningen Ledarsidorna. Johan är också känd för sitt journalistiska grävande och inte minst när det kommer till det muslimska brödraskapets verksamhet i Sverige. Välkommen att lyssna på oss idag. Hej, välkommen Johan hit igen. Tack. Jättekul att du är här. Och förra programmet tyckte jag var väldigt, väldigt intressant. Och nu har vi del två av det muslimska brödraskapet. Vi talade ju om hur de uppstod och deras idéer och hur de organiserade. Och för oss i Sverige så är det intressant, hur kan en sån här organisation få insteg i vårat land och komma ända in i de politiska finrummen? Ja, det kan man fråga sig. Mm. Var ska vi börja? Ja, vad säger du som kan ämnet? Vi kan väl börja så långt bak vi kan, så att säga, när det lägger grunden för i Sverige. Ja, jag kan säga så här, det skulle jag vilja lyfta upp Johan Sundéns arbete med 68-kyrkan. Mm. Alltså vid kyrkornas världsråds möte i Uppsala 1968, där kan man säga att ett av grundfundamenten lades i att skapa en ideologisk plattform som så att säga, muslimska brödraskapet sen kom att känna igen sig i. Och man delar i den ideologiska plattformen bland annat synen på staten Israel. Det finns ett ganska väl, numera, jag kan det, tror jag snart kan det utan till, citat från Carl-Henrik Grenholm, idag professor emeritus vid Uppsala teologiska institution. Men han sa i tidningen Broderskap, som är då Socialdemokraternas sidoorganisation som idag heter Trosolidaritet, så skriver han 1970 i oktobernumret tror jag att palestinierna vill förinta staten Israel och det är en god sak som vi bör stödja. Det är en effekt av 68-kyrkan och där någonstans så bildas så att säga, en ideologisk ideologisk politisk plattform som gör det möjligt för att liknande rörelser ska kunna då etableras i Sverige. Sen så har vi då under 60-talet och 70-talet så har vi en omfattande arbetskraftsinvandring framförallt från Turkiet. Och de tar ju alltså med sig då sin religion, vilket är så här, islam, till Sverige och börjar skapa församlingar inledningsvis för ren religiös tillbedjan. Men eftersom källarmoskéer som nu mer kallas för källarmoskéer, vi kommer komma lite senare till alltså den mest kända källarmoskén och vad det är idag. Men alltså ligger oftast i alltså enkla lokaler och att man dit går muslimer för tillbedjan. Vi får sen den första formella moskén får vi då på slutet på 70-talet tror jag, det är Ahmadiyya moskén i Göteborg. Som är det Sveriges äldsta moské faktiskt. Mm. 1976 tror jag. Ja, 1976. Ja. Och sen så får vi då Islamic Center i Jägersro i Malmö då, några år senare. Och det, så att säga, det är där då vi börjar se de här alltså muslimska församlingarna bildas. Så här finns det ju då en, vågar jag påstå, en bristande så att säga, insikt för Sverige. Alltså islam är en främmande fågel i vårt kulturområde. Och
vi ser inte riktigt, eller Sverige ser inte riktigt, att det finns också en politisk dimension som följer med islam. Eftersom islam fortfarande är en oreformerad religion som har då varit statsbärande i form av kalifat, som vi pratade om i förra avsnittet. Och man får en etablering, man får fotfäste här och upptäcker då efter en tid att alltså vissa personer som företräder då framförallt, ska jag säga, den salafistiska miljön, men även muslimska brödraskapet som är den islamistiska miljön, och upptäcker att det finns faktiskt ett utrymme att påverka samhället till våran fördel, eller så som vi vill ha det, genom engagemang i det som kallas för civilsamhället, det vill säga statligt finansierade civilsamhällesorganisationer. Det kan vara utbildningsförbunden, det kan vara folkhögskolorna, det kan vara andra typer av folkrörelser. Vi talade om i förra programmet just att Muslimska brödraskapet i sin begynnelse var ju väldigt engagerad i civilsamhället. Mm. Ja, det är social det, verksamhet, ja, det är i deras natur. Det ligger i deras natur. Ja. Och det är ju också som den här upptäckningen, här får vi också pengar för att göra det från staten. Ja. Alltså den stat som vi vill påverka, det här får vi ju pengar från dem också. Mm. Det är ju jättebra. Och här ser vi ju så att säga en etablering i olika forum, och vi ser framförallt så sker en etablering. Och här är då ett viktigt term, jag säger etablering. Mm. För det var det frågan om, för de gör ingenting olagligt. Det finns de som säger infiltration. Mm. Men infiltration, det implicerar att det är klandervärt på något sätt, att det är olagligt. Mm. De gör ingenting olagligt, de etablerar sig då. Inledningsvis i nykterhetsrörelsen, IOGT, NTO och då NTU, då, alltså UNF, Ungdomens nykterhetsförbund. Där, det är naturligt, muslimer dricker inte alkohol, det här är en naturlig kontext att det, så att säga, etablera sig. Och där lär de sig, kan man säga, vissa företrädare lär sig, så att säga, finansieringsmodellen för alltså civilsamhället. Hur man söker bidrag. Hur man söker bidrag, hur du redovisar bidrag. Vilka, alltså att du skapa föreningar, stiftelser. Alltihopa. Det lär de sig där. Mm. Och sen har vi då ett sidospår, men ändå. Sen har vi, vi kommer tillbaka till, vi har en liten klick. Eller några få, 5-6 personer är det begränsat till. Så startar alla de här civilsamhällesorganisationerna som vi kommer komma in på alldeles strax då. Men sen 1994, då inleder... Jag får bara... En annan del som är viktig, det är väl folkbildningen också. Alla dessa ABF-kurs, eller studiecirklar. Studiecirklar och folkhögskolor. Ja. Det är ju så att säga en utmärkt grund, för det är så att säga folkbildningen efter att vi har så att säga hunnit utbilda alla, och alltså fram till dess att vi fick en 9-årig grundskola, gymnasium som var öppet för alla, så hade ju den så här folkbildningstanken, oj vad ska vi göra nu? Mm. Och då börjar ju folkbildningstanken, och det här är ju då en utveckling vi har då på 70-talet när gymnasieskolan öppnas upp för allt fler, och det här, vad ska folkbildningsförbunden göra nu när det inte finns ett behov av att utbilda varandra? Uppdraget slutfört, finansieringen finns kvar. Mm. Omorientera visionen. Ja, vad ska vi göra? Mm. Ska vi fortsätta, ursäkta uttrycket, ska vi lära varandra att virka Lill-Babs utedass och akvarellmålning och italienska för turister? Mm. Eller, vad ska vi göra nu? Mm. Och då utvecklas då folkbildningsrörelsen, framförallt utbildningsförbunden som ABF, Census, Bilda, mot att, så att säga, utveckla demokrati, att liksom folk får träffas i studiecirklar och föra demokratiska samtal om demokrati och hur vi utvecklar den med statlig finansiering. Och det här är en veritabel mjölkkossa som kommer då. Ur Census sen så springer det ut sidospår, och då ur census, vad är census? Census är ett utbildningsförbund där då Svenska kyrkan är en av huvudmännen. Alltså, utbildningsförbunden har ju olika huvudmän. Just det. ABF har Socialdemokraterna. Mm. Bilda har bland annat Ekumeniakyrkan, eller då det tidigare baptistförbundet och Missionskyrkan och andra frikyrkliga rörelser. Census är då den som har Svenska kyrkan som en av huvudmännen.
Och ur sen så avknoppas det som idag är studieförbundet Ibn Rushd. Det vill säga Islamiska förbundet i Sverige tar initiativ till att knoppa av den verksamheten som då jobbar med så att säga, muslimsk folkbildning till ett eget bildningsförbund. Och vad gör man på Ibn Rushd? Vilken sorts kurser har man? Ja, säger så här, Ibn Rushd säger att man är de som möter migranter först och att man då så här, står som brygga mellan så att säga, den så här, svenska demokratin och svenska samhället och då de som kommer från länder med muslimskt dominerade länder. Men tittar man på Ibn Rushds kurskatalog så är det en ganska spännande läsning, för ungefär 53% av verksamheten går direkt att koppla till arabiska och koranstudier. Mm. Och varför arabiska? Jo, det motiverar de själva, för då förstår du Koranen bättre. De undervisar i Koranen på ursprungsspråket. Så man kan säga att det här får man madrasser då, alltså koranskolor, fast i studieförbundsformat? Ja, studieförbundsformat. Mm. Det är faktiskt en bra definition, mm. för jag har inte tänkt på det så, men det är madrasser, mm. alltså, fast i studieförbundsformat. Och endast 10% av Ibn Rushds verksamhet idag, 2021, är alltså att hänföra till att integrera arabisktalande i svenska samhället. Endast 10%, var tionde studietimme. Och det här bildades då 2008, men själva etableringen av Muslimska brödraskapet i Sverige sker avsevärt tidigare. Sker, alltså, de första stegen tas 1994. Och där vet jag att du faktiskt var och gjorde ett reportage i en källarmoské. Mm. Riktig källarmoské på Ringvägen 137. Precis, jag intervjuade Mahmoud Aldebe som då var ordförande för Sveriges muslimska råd. Mm. Det var egentligen i ett skolarbete som sen blev en artikel i en magasinet som föregång till Världen idag. Mm. Man hade såna här 25-30, för jag frågade varför ska ni ha en moské på Söder, för det var innan de hade fått moskén. Mm. Då sa att för att vi har redan såna här celler, sa han. Man hade 25-30 celler, Usras, precis. Familjerna, som vi pratade om förra avsnittet. Precis, för jag sa att era medlemmar bor ju inte inne i stan liksom på Söder, de bor ju i förorterna. Då. Men det här var ju då första steget då, att kunna då få en moské i centrala Stockholm. Som sen blev Gamla kraftverket på Södermalm, Björns trädgård. Och där och då får Muslimska brödraskapet sin första så att säga, form, organisatoriska form. Det är då 93-94 där som vi säger då. Ringvägen 137. Mm. Det är där vi ser den första strukturen sättas. Året efter, alltså 94, så inleder då Sveriges muslimska råd, Mahmoud Aldebe, ett samarbete med den socialdemokratiska broderskapsrörelsen, det som idag heter Tro och Solidaritet. De sätter ett projekt som de sedan avrapporterar i form av ett projektavtal som redovisas då 1999. Det är då fem år som att jobba igenom det här. Ja. Mm. Och det är ganska tydligt det här projektavtalet, och det här är då äras den som äras bör. Det är Samuel Egyptsson, då forskare vid Lunds universitet, det var han som hittade det här till slut. Mm. För det finns inte lagrat någonstans i Sverige, men han hittade det genom att gå bakvägen via arabiska arkiv. Wow. Ja. Samuels prestation i det här ska inte underskattas. Mm. På samma sätt som Johans Sundéns prestation i 68-kyrkan, kartläggningen där. Och det här är någonstans ett avgörande, för här sätter man så att säga, formellt samarbetsprojekt egentligen. Att det ska resultera i fem muslimska riksdagsledamöter. Viss representation i alla landstingsfullmäktige, idag regionfullmäktige. Det ska finnas även på kommunala nivå. Ska reserverat för muslimska
socialdemokrater. I utbyte mot röster? I utbyte mot röster. Och då är vi tillbaka i Osras, vi är tillbaka i klansamhället. Mm. Vi är tillbaka i, då kan man ju så att säga, i moskéer och annat säga, nu ska ni gå och rösta på. Får jag bara lägga in en passus där? Jag har ju en granne som är då varit gruppledare för Miljöpartiet i Botkyrka, och där var det ju en person i Miljöpartiet som erbjöd de Moderaterna 3000 röster. I utbyte mot ett bygglov. Exakt, på en moské. Det är så det funkar. Mm. Det är så det funkar. Och vi såg det då, röstskola, Mona Sahlin hade en röstskola i Vivalla moskén 2000. Och vi hade väl också Liberalerna som blev rädda till EU-parlamentet 2018. Ja, hade... Med många röster från Järvafältet. Mm. Vi har den Göteborg nu senaste riksdagsvalet, en miljöpartistisk ledamot. Somaliska kvinnan. Somaliska kvinnan, där kan man hänföra direkt. Hon kryssades in. Mm. Och det, alltså, det är ju då, det man skulle kunna säga klanröster. Eller? Mm. Och det här är ju då, det är lite, nu är det stickspår, du kan inte bortse från klan. Nej. Men det här är en effekt av att moskén går ut och rekommenderar en, och det är därför det är viktigt för alla de här organisationerna att kontrollera moskéstrukturen. Vi kanske kommer in på det, hur det funkar. Men det är ju så att det här är återigen ett stickspår. Turkiska myndigheten Diyanet driver idag 9 moskéer i Sverige. Och som de har finansierat. Som de finansierar. Alltså där imamerna är turkiska statstjänstemän. Inte med diplomatisk status, men med avlönade. Avlönade. Mm. Med placering i Sverige. Och här är imamerna i de här moskéerna. Och vilket då naturligtvis att det den moskén säger ska rösta på. Det är det blir. Och där kan man säga att det finns en väldigt, väldigt, nu hoppar vi fram lite grann, att det är en väldigt stark tendens till att rösta då på Miljöpartiet bland annat, som är uttalat vänliga till Muslimska brödraskapet i allmänhet och den turkiska delen av Muslimska brödraskapet. Och där hade vi ju en representant, Mahmud Aldebe, Mehmet Kaplan, som även var minister. Som blev minister. Och det här var en stor sak för Muslimska brödraskapet när han blev minister. Mm. Och det var en stor sak för Erdogan också, AKP. Har inte du kartlagt hur många resor Kaplan gjorde till Turkiet direkt efter? Han gjorde ju några stycken. Jo, en direkt efter valet? Men det mest häpnadsväckande, det är den kartläggning jag gjorde 2015. Mm. När hela Europa stod i en flyktingkris, migrationskris på riktigt. Och den 24 november, det var ju då Sverige genomförde lappkastet då, när vi bara stryper gränserna. Mm. Den 21 till 23 november 2015 så är Mehmet Kaplan i Ankara. Men finns ingen notering om detta i regeringens arkiv eller dagböcker. Men jag har, och jag har publicerat också, dokumentation på vilka möten Mehmet Kaplan genomförde i Ankara. Och det var med AKP-företrädare. Så nära stod och står Mehmet Kaplan idag. Så att banden är väldigt klart. Och Mehmet Kaplan, nu hoppar vi tillbaka igen. Han är den första som får höga, man kan säga muslim, som får höga poster i bland IOGT-NTO. Han sitter som ledamot i Tollare folkhögskolas styrelse. Mm. Några år senare så startar Muslimska brödraskapet Kista folkhögskola. Och det är liksom, det är ingenting som du gör utan att ha liksom... Kan du belägga att Mehmet Kaplan är en del av Muslimska brödraskapet? Nej, men han har varit med och startat, grundat alla Muslimska brödraskapets svenska nätverksorganisationer. Det finns bara några få som har gått ut offentligt sagt att jag är Muslimska brödraskapet. Och den ena är Mahmoud Khalfi, alltså, som är imam i Stockholms moské. Och det är Tarif al-Sayyad Issa, numera avliden. Han dog bilbomb i
i Idlib i Syrien. Men han var öppen med att jag är muslimsk broder, och han anslöt sig sen till Fatah-armén. Fatah-armén är en del av Al-Qaida. Så att han gled ytterligare ett steg ut i radikaliseringen. Just det. Men det är svårt då egentligen att belägga att vissa människor med muslimska brödskap, för man brukar inte gå ut med det, utan man verkar utan att synas. Ja, det ligger kanske, också. Ja, det verkar utan att synas, för att man använder de demokratiska, alltså utomparlamentariska metoder. Och det är uttalat i den strategin som vi pratade om i förra avsnittet. Och man arbetar också genom nätverk och det ena med det. Och den här, om man kallar den för underground-rörelse, så har det sin historia i och med att man väldigt tidigt blev förbjudet i Egypten. Precis. Så det är deras naturliga sätt att arbeta. Mm. Det är att arbeta underground. Man är van att bli förtryckt av makten samtidigt som makten ibland spelar med dem på sin sida, som både Nasser och Sadat gjorde i Egypten. Ja, och stundtals förföljde dem. Ja. Så att man lägger sig, så det går inte att säga att Mehmet Kaplan är muslimsk broder, så länge han inte går ut med det själv. Däremot så kan vi konstatera att han har varit med och grundat alla de organisationer som vi senare har kunnat belägga genom stadgar och annat, och genom andra samarbete, vara en del av muslimska brödraskapets nätverkskluster. Och det är bland annat, den kanske tydligaste, det är då Sveriges unga muslimer. Svenska muslimer för fred och rättvisa är en annan som är väldigt intimt kopplat eller ingår i klustret. Mehmet Kaplan är idag i ledningen för svenska Muslim Aid. Muslim Aid är, man brukar säga att Muslim Aid är muslimska brödraskapets ena biståndsorganisation, den andra Islamic Relief. Just det. Och i Islamic Relief Sveriges styrelse så sitter bland annat Omar Mustafa. Omar Mustafa har varit ordförande för Islamiska förbundet i Sverige, vilket är muslimska brödraskapets kärna i Sverige, kan vi säga. Han har också varit förbundsrektor för studieförbundet Ibn Rushd. Och både Islamiska förbundet i Sverige har i sina stadgar att lägger man ner den stiftelsen då, som det är, då ska överskottet gå till det som heter FIOE, alltså Federation of Islamic Organizations in Europe, som enligt muslimska brödraskapets andlige ledare är muslimska brödraskapets paraplyorganisation i Europa. Så att det här hänger ihop genom stadgar, samarbeten, grundande. Men att säga att Omar Mustafa, Mehmet Kaplan och Rashid Mousa, att de skulle vara muslimska bröder, det går inte att belägga det, men däremot så har det... Finns indicier i det, finns det indicier, ja, de organisationer som... Ja, men organisationerna de företräder är delar av det här. Och sen får alla dra sina egna slutsatser. Det här är också en publicistisk del i detta. Mm. För att jag säger inte att det är klandervärt att vara muslimsk broder. Mm. Det säger jag inte. Utan vi har en vid åsiktsfrihet i Sverige. Vi har en lika vid religionsfrihet i Sverige. Men det finns någon som vill göra det klandervärt. Mm. Och därför det är så här, kan man inte belägga det, då kan man inte belägga det. Jag kan inte belägga det. Mm. Däremot så kan jag belägga att de organisationerna som de här är företrädare för, det är delar av muslimska brödraskapets nätverk och kluster. Vi stack iväg här. Ja, det var ju väldigt intressant. Ja, men nu måste kan vi ta tillbaka till då 94-99 där då, när det här projektavtalet sker mellan Sveriges muslimska råd och Socialdemokratiska partiet. Ja. Och då får vi alltså en etablering i Socialdemokraterna. Är det Broderskapsrörelsen som är den som driver frågan i Socialdemokratin? Svaret ja. Det är Broderskapsrörelsen och Stockholms arbetarkommun. Alltså Socialdemokraterna består ju av en massa partidistrikt. Och det största partidistriktet är det som kallas för Stockholms arbetarkommun. Det är alltså sen så i distrikten i sig organiserar arbetarkommuner, men Stockholms stad är så stort så att det räknas, alltså den arbetarkommunen räknas som ett eget partidistrikt. Och här finns det då här 94 så sker en annan sak. Här ser vi protokollfört att man har etablerats i Stockholms arbetarkommun, för i nomineringarna för 1994. Det är Mats Hult som är kommunalråd
då återfinner vi personer på nomineringslistan. De har inte stått på valsedeln för valet 94, men de kommer in i nämnder och styrelser. Det krävs inte för att det krävs inte att du har valt i Stockholms kommunfullmäktige för att få sitta i en nämnd eller få sitta i en styrelse, utan det är sådana uppdrag som du är utsedd av partiet. Och här ser vi bland annat Mahmoud Khalfi kommer in och blir nominerad. Och vem är Mahmoud Khalfi? Mahmoud Khalfi är idag imam i Stockholms moské. Just det, och det är han som också har mycket, mycket tydligt gått ut i tidningen ETC och i Tunis News och sagt att jag är en del till av muslimska brödraskapet. Och det är den ideologi jag representerar och som Stockholms moské representerar. Mm. Men där återfinns han för första gången i så att säga, politiska sammanhang, och det här sker 94. Mm. Ungefär samtidigt som du gör din intervju och ditt studiebesök i Källarmoskén där. Mm. Och det är ju den Källarmoskén på Ringvägen 137 som sen blir Stockholms stora moské i Björnsträngården. Och när jag gjorde intervjun så blev det en stor skandal också. Vi gick ju ner i deras bokbord. Mm. Och där var ju då böcker av Ahmed Yassin då, som är aldrig farligt Hamas. Mm. Mm. Och det var ju böcker då med omslag, där var en bild på Israel, en judestjärna och en dolk som hugger igenom den här judestjärnan, så rinner det blod. Mm. Mm. Så väldigt starka antisemitiska... Ja. Och det muslimska brödraskapet är starkt antisemitiskt. Ja. Och det är ju också, det är därför det finns en sån värdegrundsgemenskap då med delar av trosolidaritet och socialdemokratin som vill se Israel förintat. De har inte ändrat sig. Nej. Kan jag säga. Men öppnar det här upp då, när då socialdemokraterna går före då, om man nu vill uttrycka det på det sättet, att att de går före att släppa in då dessa företrädare som kommer från muslimska brödraskapet in i de politiska finrummen. Hakar de andra partierna på det här? För att man kan väl säga så här att det är jakten på väljare. Det är jakten på väljare. Ja. Det är jakten på, alltså vi i Sverige, vi vill ha, dels vill vi ha en organisation Sverige, vi vill ha en part att prata med. Ska jag prata med den intressegruppen, vi är vana att folk organiserar sig i föreningar. Och det här passar muslimska brödraskapet som hand i handsken. Ja, de får företräda alla muslimer fast de inte gör det. Precis, det räcker med att de påstår att de gör det. Ja. Och det här fångas ju naturligtvis upp. Och det ser vi också i valresultaten sedan 94 och framåt. Men det finns en sån övervikt att liksom rösta på socialdemokrater eller vänsterpartier gemen. Det här fångas ju naturligtvis upp. Det här är ju liksom, Sverige har en stor immigration, och det här är ju då naturligtvis framtida väljare. Vi måste skapa relationer med de här partierna, och det här hakar då andra rörelser på. Alltså mer eller mindre lyckosamt. De som har varit mest lyckosamma, det är ju då Miljöpartiet. Och för Miljöpartiet är... Varför just Miljöpartiet? Jag menar, det är väl inte så vanligt att man är miljöengagerad när man kommer från Mellanöstern? Nej, men alltså Miljöpartiet låter inte luras av namnet. Nej. För Miljöpartiet är ju så att säga flera folkrörelser i ett, som alla är väldigt små. Just det. Alltså ingen av de här folkrörelserna är större kanske än 1,5%. Du har fredsrörelsen, miljörörelsen, djurrättsrörelsen. Och när de här tre rörelserna då bestämde sig för att forma Miljöpartiet, ja då kom de in i riksdagen, sen åkte de ju ut efter en mandatperiod, men de lyckades ta sig tillbaka. Den här är ju så att säga, det är rätt spretig sammanslutning människor då. Och det är det som då skapar alltså möjligheten för alltså islamistiska rörelser att då ta sig in. Det är en öppen struktur, att det är rätt rörigt helt enkelt. Mm. Det är inte en enad klimat, alltså en enad ideologi som ligger runt det, utan tyck lite som du vill, bara du gillar bra miljö. Det öppnar sig. Lätt att få positioner väldigt snabbt. Och så här. Men sen så kan vi då titta då, om vi hoppar tillbaka lite grann. Socialdemokraterna utgör en attraktionskraft också av
det är att man delar grundideologi med det muslimska brödraskapet. Vi talade förra programmet om de här korporatistiska samma nämnare mellan... Ja, och den återfinns här. Alltså en kollektivistisk samhällsidé. Alltså med ägargemenskap, stark underliggande ideologi och där gör din plikt, kräv din rätt. Mm. Den stämmer överens med egentligen de här, alltså muslimska brödraskapets ideologi. Kollektivets intressen övertrumfar alltid individens behov. Just det. Och det gör din plikt sen mot kollektivet. Sen kan du kräva din rätt. Det som man då lite slarvigt kallar för arbetarklassmoral. Sen har vi då ett parti till och det är Centerpartiet. Mm. Centerpartiet delar faktiskt också, oavsett vad Annie Lööf säger när hon gillar Ayn Rand och Margaret Thatcher och det ena med det tredje. Men en klassisk centerpartist är av samma form av korporatistisk syn på det här. Men man vill begränsa det till lokalsamhället. Alltså närodlad välfärdssystem. Att man ska, men de kan vara gemensamma, men i mindre format. Rötterna är ju bondesamhället. Ja, rötterna är bondesamhället. Mm. Va? Alltså, återigen, finns en korporatistisk idé, det finns en attraktionskraft även där. Men samtidigt så är också attraktionskraften finns ju där för att Centerpartiet är ett frihetligt parti också. Alltså vi har ju också då någon gång i slutet av 90-talet, när det blev 99, så stryker ju Centerpartiet också i sina stadgar att man är ett parti med kristna rötter, judekristna rötter. Mm. Det stryker man. Mm. Och sen så stryker man, även fast vi säger Centerpartiet och Bondeparti, det är man inte alls, för att en av Annie Lööfs första reformer av partistadgarna var att de flyttade årsmötet, att varje år krockar ju numera deras stämma med höstskörden. Så att det så finns inte en bonde som kan åka på som förtroendevald på deras stämma längre. Så de har verkligen lämnat sina rötter, kan jag säga. Det skedde för några år sedan. Så att man har verkligen klippt rötterna där. Och är ett stort, utpräglat storstadsparti då. Men där finns det starka frihetliga ideal. Just det. Att gärna äga gemensamt lokalt, men lägg det inte i mig i övrigt. Och så flyttar ju Stureplans centrum framsta positioner för samtidigt. Ja, precis, va? Och det är liksom ingen slump att man tycker att månggifte, ja men so what liksom. Man pratar om den här skyddsåldern för sexuella debuter som SUF idag, alltså ungdomsförbundet fortfarande idag vill ha, alltså slopa mer eller mindre. Det handlar om sexuell mognad eller mognad och sådär man pratar om. Och det är ju någonting som attraherar muslimska brödraskapet, där man har månggifte, barngifte och annat som kommer från den kulturen. Alltså det man kan också då utifrån den friheten kunna bygga sitt parallellsamhälle. Just det, precis. Bygg gärna vilket parallellsamhälle du vill. Korporatistiskt, det är helt okej, men stör inte oss. Va? Det är liksom, så där finns det, så det finns en grov. Och det har vi också sett, hur vi hade den här Solna-domen här för 2 år sedan, tror jag var. Centerpartistiska nämndemän, bägge med kopplingar till bak till Sveriges muslimska. Och det var ju Mahmoud Adelis fru. Av en händelse som då ville döma genom en sharia-tillämpning av svenska brottsbalken. Det vill säga att man dömer efter då familjehärkomst, att mannen som var då anklagad för att ha misshandlat sin hustru kom från en finare familj, så han kunde ju inte ljuga. Man värderade vittnesmålet annorlunda, det vill säga i sharia-tillämpning då. Så det är väl de tre partierna som, där det är så att säga tydligast. Va? Sen har vi ju sig Liberalerna, de har haft problem, men de har också, i och med att Liberalerna är riksdagens näst Sverigedemokraterna, eller tillsammans med Sverigedemokraterna kan jag säga, mest Israelvänliga parti, så har en etablering. Och KD förstås. Och ja, KD naturligtvis. Har det, så att säga, det har inte varit möjligt för dem att etablera sig. Och i KDs fall så finns den här kristna, alltså konservativt kristna grunden som bygger det partiet väldigt mycket. Och då finns det inte utrymme helt enkelt för någonting som kan utmana den grunden. Det går helt enkelt. Det är omöjligt. Jag menar, man pratar lite
bedust om bibelbältet då, och konservativa kristna miljön. Det är så att komma in då som en nazistisk, då, marxistiskt inspirerad islamistisk rörelse och försöka göra en etablering i Kristdemokraterna skulle sluta med en trafikolycka. Liksom. Mm. Eller det frågar om man ens öppnar dörren. Mm. Så att, man, alltså kvalitetsspärrarna är rätt. Och det finns både bland förtroendevalda och kärnväljare. Ja, ja. Mm. Och jag menar, det finns inte, attraktionskraften finns inte där. Och sen misstänker jag att Kristdemokraterna i det här fallet, de har kvalitetssäkringssystem som är omfattande. Mm. Så att det är inte aktuellt. Men liberalerna, väldigt israelvänliga, så att där går det inte riktigt att liksom komma då som den här broderskapen Carl-Henrik Grenholm och säga att Israel bör förintas och det är en bra sak, den bör vi stödja, men du blir utkastad innan du hunnit klart meningen, liksom, så är du historia. Sen har vi då naturligtvis Vänsterpartiet som många ser som öppet, men det man kan säga så här, de är välvilligt inställda till delar av de islamistiska rörelserna, både den shiitiska, det vill säga Hezbollah, även Muslimska brödraskapet, men motståndet från gammelkommunister, det vill säga tvättäkta marxister, är så pass tungt så att de har inte lyckats med någon vidare etablering där. Det vill säga att de renläriga marxisterna, de säger att religionerna får lämna hemma. Och det är ju, vi har tagit till i de här programmen just om identitetspolitiken, nyvänstern som tar över väldigt mycket Vänsterpartiet, men det är fortfarande kvar de här gammelmarxisterna, så att det går inte fullt ut köra identitetspolitiken. Nej, det går inte, och här har vi ju sådana som, här har ju sådana old school marxister, Amineh Kakabaveh är en sådan. Det som kan vara lite intressant är att följa Nooshi Dadgostar nu, hur hon etablerar sig. Min uppfattning, jag har varit tvungen att ändra uppfattning om henne, jag tänkte att okej, nu går Vänsterpartiet i liksom full identitetspolitisk riktning och bejakar Muslimska brödraskapet. Men det har inte riktigt hänt, utan tvärtom så utvecklar hon, under hennes ledarskap så ser det ut att utvecklas mer i en traditionell socialdemokratisk riktning där hon försöker rekrytera då gamla S-väljare och gamla LO-medlemmar som inte vill se ett spår av religion i politiken. Och det förvånar lite, men även fast jag kan finna det attraktivt som i grunden gammal liksom Persson-sosse eller Anders-sosse. Liksom. Jag menar, det är väl de två socialdemokrater jag kan, Göran Persson och Tage Erlander, det är de två som jag kan identifiera mig mest med. I viss mån Ingvar Carlsson med finansminister Kjell-Olof Feldt och sådana saker. Men det är väldigt intressant att utveckla här. Så har vi ett parti kvar då, och det är ju faktiskt Moderaterna, hade ju en väldigt intressant person i riksdagen. Abdelizak Waberi. Ja, Abdelizak Waberi, koncernchef för en skolkoncern. Bland annat ägare till Rödmosseskolan i Västra Götaland i Göteborg. Och där i Rödmosseskolan har ju då Hamza, det vill säga hans Mikael Skråmos svärmor. Hamzas barn går i Rödmosseskolan. Det är en extremt radikal miljö som där ligger liksom både IS och Muslimska brödraskapet nära. Abdelizak Waberi blev ju då förtroendevald för Moderaterna och hamnade som suppleant i försvarsutskottet. En mandatperiod. Och han var ju öppen med att han ville införa ett parallellt samhälle. Det skulle vara sharia-lagstiftning för svenska muslimer och skolan han driver är ju en väldigt radikal miljö. Han fick ju då silkessnöret, och det första som sen händer Abdelizak Waberi, jo, innan han blir riksdagsledamot, då är han ordförande för Islamiska förbundet i Sverige, vilket är de Muslimska brödraskapets kärnorganisation i Sverige. Det är det alltså innan han kommer in. Han efterträds sen av Omar Mustafa, som sen gör en vända på 7 dagar, tror jag han var med det. Och Omar Mustafa valde sig in verkställande utskottet för Socialdemokraterna. Nej, partistyrelsen. Partistyrelsen. Han var bara där i partistyrelsen en vecka. Just. En vecka. Tills man upptäckte antisemitiska... Ja, vad Islamiska förbundet var för någon. Ja, men då hade man inte identifierat det som Muslimska brödraskapet. Men det var, och det här var ju inte alls några trevliga åsikter ni representerar. Nej. Och tvingade honom att välja, och då valde han Islamiska förbundet i Sverige. Men Abdelizak Waberi hoppar in det. Sen när han tvingas lämna riksdagen, han blir inte omnominerad, då blir han ordförande för ett somaliskt islamistiskt parti
som faktiskt nu, jag tror i år, de ska gå till val i Somalia och ja, då kandiderar ju han naturligtvis. Det här islamistiska partiet, som är, det är alldeles för långt namn och på somaliska för att jag ska komma ihåg det, har ett intimt samarbete med ett av Erdogans lokala samarbetspartier i Turkiet som är extrem turkiskt islamistiskt. Va? Mm. Så att man skulle kunna säga att Abderrisak Waberi, även fast han inte öppet säger att han är muslimsk broder, även fast han inte öppet, men han säger ju själv att han är islamist, annars företräder man inte islamistiska partier. Men han var väl också nummer två i det här, vad heter det nu? Federation of Islamic Organizations in Europe. Precis. Vilket är Muslimska brödraskapets europeiska paraplyorganisation, och där var han vice ordförande också. Ansvarig för media och kommunikation, mm, om jag inte missminner mig helt. Men så att han har ju haft höga poster i Muslimska brödraskapets internationella nätverksorganisationer. Mm. Och är idag då som sagt ordförande för ett somaliskt islamistiskt parti. Omar Mustafa, vi var inne på honom, mm, tidigare. Ordförande för Islamiska förbundet i Sverige. Mm. Omar Mustafa har tillsammans med Rashid Musa, som då före detta Sveriges unga muslimer, de två var med på första konstituerande mötena när FIOE, ungdomsorganisation, grundades. Den heter Femiso, grundades vid ett möte i Birmingham. Omar Mustafa har också varit förbundsrektor för studieförbundet Ibn Rushd. Han är idag, eller har varit, vice ordförande för den andra av brödraskapets biståndsorganisationer, vice ordförande för Islamic Relief Sverige. Mm. Den ena organisationen heter Muslim Aid, där sitter Mehmet Kaplan, och Islamic Relief Sverige sitter då. Det är samma människor som går runt med, ja, och det är väl så här. Ja. Alltså det här är ju ett sätt att hålla ihop en struktur. Att du har personunioner. Du återanvänder människor, personer. De sitter. Ett exempel som är dokumenterat var när studieförbundet Ibn Rushd fick en massa miljoner för mycket från Folkbildningsrådet. De lyckades spara och lägga undan ett överskott. Så att studieförbundet köpte en kursgård som heter då Granhetsgården AB. Och kursgården Granhetsgården, den överlämnades sen till 50% av till Islamiska förbundet i Sverige, Muslimska brödraskapet, alltså kärnorganisation i Sverige. Och på själva transaktionsdokumenten, det är jättespännande att läsa, VD för Granhetsgården AB, Omar Mustafa, förbundsrektor för Ibn Rushd vid överlämnandet, Omar Mustafa, ordförande för stiftelsen Islamiska förbundet i Sverige, Omar Mustafa. Intressant. Mm. Jag vet att jag avslöjade det 2015, mm, när man gjorde transaktionen. Just det. Johan, det har ju dragits åt lite grann tumskruvarna kring finansiering kring de här personerna. Mm. Framförallt då kring ja, de här olika förbunden och så. Har man gått över nu mer till att biståndssektorn istället för att få finansiering? Ja, det här är en rörelse, det är bra att du tar upp det, va? För det här är en rörelse vi sett under en längre tid. För 2015 så började jag och opinionsbildaren Rebecca Uvell, vi började granska Folkbildningsrådet och Ibn Rushd. Vi började med Ibn Rushd för det var otroligt svårt att få ut dokumentation från Folkbildningsrådet. De vägrade och vi fick ju då leta på annat håll då. Och just högre då pressen har blivit just på Folkbildningsförbunden och alltså finansiering till civilsamhället, alltså det utbildningen, det folkbildande delen av civilsamhället, så ser vi en tendens här, att, och den är ganska tydlig, hur man flyttar sitt fokus för finansiering av sin verksamhet till biståndssfären istället. Man går från det som jag kallar för det bidragsindustriella komplexet, förflyttar sig över till det biståndsindustriella komplexet. Och fördelen är ju då, och det är då med fokus då på biståndsorganisationer som Islamic Relief. Och fördelen är att alltså svensk biståndspolitik är den mest generösa i hela världen. Mm. Vi har ju då
1,5% av vår BNP ska gå till bistånd. Och det är också för Sverige ett säkerhetspolitiskt verktyg. Och i och med att det är ett säkerhetspolitiskt verktyg och det handlar om relationer med främmande makt, så är det extremt svårt att granska för utomstående. Islamic Relief Internet Worldwide är idag en av Sidas prioriterade partner, och Islamic Relief Worldwide, som har blivit av med finansieringen både i Tyskland, Nederländerna och Frankrike. Alltså, Sverige står idag för mellan 10-15% av intäkterna i form av statsbidrag direkt. Jag tycker det är intressant. Vi är ju då en kristen tid från världen idag, och även tv-kanal här, Vision Sverige, har ju sett de sista åren hur man drar tumskruvarna kring då för pingströrelsen, för Sveriges missionsråd och så vidare. Jag har inga belägg för det här, men man får ju uppfattning att man flyttar pengar från de kristna mot de muslimska biståndsorganisationerna istället. Det är nog en korrekt bild. Jag blev förvånad nu när Svenska kyrkan ACT blev av med sitt ramanslag som strategisk partner till Sida. Det blev man ju av med här nu i fjol. Blev uppsagt, och nu ska man då... Pings blev av med sitt för typ 2-3 år sedan, sitt ramavtal. Nu ska Svenska kyrkan ska ju trappas ut, men jag blev jätteförvånad över det. Men samtidigt, så, som du säger, man investerar i andra. Och det säger motivet varför jag jobbar med just Islamic Relief, det är det för att man når längre än andra i just konflikthärdar eller då nödhjälp då i muslimska länder. Och det kan finnas en poäng i det, jag motsäger inte det, men det så att säga, granskar man Islamic Relief Worldwide, så är det, då ska man veta att det Islamic Relief Worldwide, de har i sitt biståndsarbete, varje biståndsarbetare ska bedriva DAVA, det vill säga missionsverksamhet. Islamic Relief är extremt antisemitiskt. Det har vi bland annat, om inte annat, sett i Tyskland, som nu har strypt bidragenhet. Nederländerna har strypt bidragenhet. Frankrike har till och med förbjudit vissa föreningar att verka. Och vi har sett hur Sverige då, som samarbetar med Islamic Relief Turkey, för att förmedla bistånd till Syrien. Den organisationen är extremt öppen med sin antisemitism. Så att jag tycker liksom att jag tycker inte det känns helt bekvämt att jobba med Islamic Relief. I många styrelser, Islamic Relief Worldwide, sitter många svenska medborgare, va? Ja, där sitter ju Lamia El-Amri då, som är idag verksamhetsledare för Islamic Relief, eller för Ibn Rushd. Hon är verksamhetsledare, till vardags verksamhetsledare, sitter som vice ordförande. Hon tvingades avgå i fjol, faktiskt i augusti i fjol, som ordförande för Islamic Relief Worldwide, för de senaste antisemitskandalerna. Och lovade då att inte återvända till styrelsen. Men 24 timmar senare så satt hon i styrelsen igen. Just det. Om vi blickar ut i Europa. Hur hanterar man muslimska brödskapet i de olika länderna i Europa? I Tyskland så är det ganska hårda ballage. Man jagar dem, man drar in statsbidrag, som jag nämnde då, man exkluderar dem från biståndsarbete, samarbete. Man har ju problem med en systerorganisation, eller man kan säga halvsyster eller vad det nu är, så muslimska bröder, den turkiska Miligörus. Miligörus är en officiell organisation, men den har man alltså haft uppe och eventuellt förbjuda. Är det någon som kanske grå vargen eller? Nej. Det är någon annan, men vi kommer dit. Men Miligörus är en islamistisk rörelse som man alltså varit på väg att förbjuda i Tyskland. Och det är ett väldigt långt steg, alltså ett jättestort steg, så man är fortfarande inte klar med det. Man har ju förbjudit nazistpartier att verka. Och jag vet att det finns så, i kretsarna kring Angela Merkel, men även nota bene, även kring Die Grüne, är den en uppfattning om man ska förbjuda Miligörus. Och det, då har man kommit rätt långt, alltså, som organisation. Nederländerna, en parallell utveckling med Tyskland. Frankrike går ännu hårdare fram. Tyvärr en personlig reflektion, jag tror att Macron går lite för hårt fram. Han kan få alltså, rekyler på det här. Men där förbjuder man vissa moskéer, man lägger ner föreningar.
Och det kan bara som parentes säga att skulle Stockholms moské ligga i Frankrike eller skulle den franska lagstiftningen som nu är genomförd gälla i Sverige, då skulle Stockholms moské, Landskrona moské, Malmö Islamic Center i Malmö, Gävle moskén samt Bellevue moskén i Göteborg, de skulle tvingas lägga ner. Skulle tvingas stänga. Alltså, nu vad jag räknade upp nu, det är alltså Sveriges fem mest radikala, ja, Vivalla moskén i Örebro också naturligtvis. Det är alltså Sveriges absolut mest radikaliserande miljöer. Så Frankrike går oerhört hårt fram. Danmark går inte lika hårt fram som de här länderna. Men där gör man tvärtom istället. Man tar de incitament som Tyskland har genomfört när det gäller till exempel kvinnliga imamer. Och alltså de reformerande och reformerade delarna av... Man understödjer dem. Man stödjer dem istället. Mm. Man jobbar med positiv förstärkning istället. Mm. Norge vet jag tyvärr inte, även om islamismen i Sverige är utnämnd på norska. Där finns det en motsvarande debatt som vi har i Sverige. Mm. Det är bara det att den har nått väldigt mycket längre. Jag skulle bedöma att de ligger kanske ett eller två år. Ligger vi sist i uppvaknandet i Europa om vi talar om av de länder som har kanske starka organisationer med muslimska brödraskapet? Bland de sista skulle jag säga. Vi ligger väl i absoluta bottenskiktet. Storbritannien, om vi tar det. För det är ett aktuellt exempel nu. Och jag beskriver det i andra upplagan här faktiskt, hur Svenska kyrkan har ju nu, för om vi börjar i Sverige och så tittar vi ut i Europa, Svenska kyrkan har ju inlett ett samarbete då inom ramen för Svenska kyrkan Act. Mm. Men sen jag avslöjade det då, början på 2020 tror jag var, så avslöjade jag det liksom tilläggskapitel nu i andra upplagan. Där är det ju så att man samarbetar då med Islamic Relief och Muslim Aid. Mm. Men man samarbetar också med en ännu mer radikal miljö och det är då Muslim Cultural Heritage Center i Kensington i London. Och det här säger, har det muslimska arvet i, ja, vadå, det är väl ingen konstigt då? Nej, men den går under en annan benämning, den är Al-Manar-moskén. Och då börjar några som kanske känner igen det här ringa någon klocka och då kommer jag säga Jihadion. Just det. Mm. Hans hemmamoské, han stod och kunde predika på trappen utan att någon företrädare intervenerade eller någonting. Han var välkommen tillbaka och föra sina predikningar. Alltså i Storbritannien har man, så att säga, och där är det då en av de bättre studierna som finns. Nu finns det, tyska förbundsdagen har en bra studie, franska senaten har en bra studie som får en bred politisk uppslutning. Storbritannien, alltså det brittiska överhuset också en bra studie. Ligger långt fram i debatten, ligger långt fram med när det gäller åtgärdspaket. Och alla åtgärdspaket som jag har sett hittills har i grunden en repressiv lagstiftning för de som ansluter sig till terrorsektor. Mm. Man har strypt den offentliga finansieringen. Just det. Och det är väl, och där kan jag säga att Tyskland tycker jag har, om vi skulle då säga vilken riktning ska Sverige gå, då skulle jag säga titta på Tyskland. Mm. För Macron, jag förstår hans reaktion. Men jag tycker han har gått lite för långt i att upplösa föreningar och det ena med det tredje. Om vi då tittar på saker och ting som yttrandefrihet och mötesfrihet och sådana här saker. Personligen så tycker jag att han har gått lite för långt där. Men det är min personliga åsikt. Mm. Vi kommer ju se en trend om allt håller i sig med en ökad andel muslimer av befolkningen. Mm. Vad kan du säga, Johan, kommer ske bland de unga? Alltså de som är tredje, fjärde generationens muslimer. Blir de mer liberala, sekulariserade, reformerade eller radikaliserade? Vi kan självklart inte dra alla med en kam, men man får ju kanske dra några liksom grova drag bara. Vad tror du vi befinner oss om 10 år i det här? Finns det ett underlag för Ryska brödraskapet bland unga generationer som växer upp i Sverige idag, till exempel? Ja, tyvärr så kommer det finnas det. Vad kan vi göra åt det? Jag kan säga så här, integrationsarbete. Mm.
Alltså utbildning, jobb, bostad. Alltså, europeiska studier har visat på det här. Och våra egna, det finns fläckvisa studier som pekar i den riktningen. Att, om vi säger lite burdust här. Första generationens migranter, det är de som var födda utomlands. Andra generationen, det är då svenskfödda men med två utrikesfödda föräldrar. Va? Och jag tycker det är bättre att vi pratar om ättlingar. Första generationens migranter och sen så har vi andra generationens ättlingar till migranter. Va? Och tredje och fjärde. Vad vi sett nu det är det att många, allt för många, hamnar liksom snett redan från början. Det finns tyska studier på det här. Mm. Att jobb, alltså skola, bostad, skola, utbildning. Det är det absolut viktigaste. Så man halkar efter i skolan? Halkar du efter redan från början, till och med boendemiljön. Ja, just det. Och sen i skola och sen jobbförutsättningar. Då ökar risken för radikalisering. Mm. Markant. Och det är inte det Danmark vi kommer komma åt nu? Att man river, du river hela kvarteret. Getterna, som kallar det för. Man river hela kvarteret. Ja. Och här kan jag peka på att det finns en, alltså, brittisk forskare som heter Paul Collier. Mm. En professor vid Oxford. Så att det är liksom inte vilken nivå som helst. Han pekar på exakt det här. Mm. För att får du inte det så får du också en rörelse som så att säga, drar tillbaka då de här ättlingarna. Mm. Att romantisera föräldrarna eller far eller morföräldrarnas ursprungskultur. Och det här är någonting som radikaliseringen kan tillta med generationer. Mm. Även fast den, alltså, i både relativa och absoluta tal, alltså i relativa tal så blir den här delen som radikaliseras mindre och mindre över generationer. Men de blir mer radikaliserade. Så det här är en jättefarlig utveckling. Jag sitter med i två nätverk, det är så här European Imams Against Radicalization, som enda svensk. Mm. Det är enormt hedervärt. Jag var nere här strax innan veckorna innan coronarestriktionerna slog till här 2020 på den första konferensen, och där fick jag en enormt uppmärksamhet i fransk media. Och där pratar vi om det här, att de här är kan bli jättefarliga. Mm. De har ingen rot. Nej. I ursprungskulturen. De behärskar inget språk ordentligt. Nej. De är utanför, och det är en latent bomb. Och det här diskuterar vi ute i Europa. Mm. Hur adresserar vi de här? För det här är farligt. Och i Sverige, som parallell, här har vi precis accepterat att kanske andra generationen kan ha problem. Mm. Och där nu sitter vi och diskuterar tredje, fjärde generationen i Europa. Jag tänker ju också, vad händer i en lågkonjunktur? Vad händer om svenska välfärdsstaten? Kommer det väldigt stor påfrest, man kan ge ett bidrag. Mm. Och då tänker jag också på det muslimska brödskapets, vi talade om det här i början, just att de är ju vana vid att hjälpa människor med socialt arbete och stöd. Mm. Och föddes ju den miljön i Egypten. Precis. Under brittiska väldet när det var väldigt svårt. Ja, de kommer ju ta stormsteg fram. Mm. Alltså en enormt god grogrund för det här. Och det finns också då sen naturligtvis en grogrund för ännu radikalare rörelser. Ja. Men där vågar jag påstå att i en lågkonjunktur. Mm. Som vi kan få efter pandemin. Alltså en lång lågkonjunktur. Det kan bli också en återhämtning som bara blir partiell. Mm. Där de här grupperna lämnas utanför, lämnas bakom. Mm. Och oavsett sen om man är första generationens migrant, andra, tredje eller fjärde generationens ättlingar till migranter. Så jag kan bara säga så här, ska vi motverka radikalisering? Mm. Då måste vi faktiskt hålla ett öga och vara beredda att avdela resurser. Så att de här inte hamnar bakom. Mm. För det är när de hamnar bakom. Då sitter vi där utan backspeglar. Och förr eller senare kommer de ikapp oss. Och det är inte på våra villkor. Nej. Så jag vill verkligen. Och det här är någonting som vi är ganska eniga i de här arbetsgrupperna. Mm. Ute i Europa då. En är knuten till EU-parlamentet. Det här är någonting som jag skulle rekommendera en viss uppmärksamhet för. Och tyvärr är vi inte så många som jobbar med det. Nej. Och då kan vi inte ha locket på. Vi måste kunna prata om de här frågorna för att hur vi kan hjälpa de här människorna och hur vi kan vara kvar som ett enat samhälle. Mm. Så är det.
Johan, tack så jättemycket för de här gångerna. Ja. Förra gången och idag. Du är fantastiskt kunnig i det här. Det har varit ett nöje att få lyssna på dig. Och jag hoppas att du kan komma tillbaka en annan gång till Hotspot. Kanske ett annat ämne? Ja, gärna samma ämne. Ja, men, nej, men det blir liksom inte bara en utfrågning. Det är faktiskt ett samtal och det tycker jag är roligare. Mm. Tack så jättemycket, Johan. Tack. Och du som har lyssnat på oss, du är jättevälkommen att komma tillbaka nästa vecka. Och om du tittar på det här på sociala medier, klicka en tumme upp, skriv en kommentar eller dela på sociala medier till andra så det kan sprida sig. Så fler kan få del av den här kunskapen som Johan har delat. Och nästa vecka kommer vi tillbaka och vi talar om Muslimska brödraskapet och den svenska kyrkan. Tack så mycket för idag.